Ja, Lukas. Ja. Äntligen framme. Ja, det tog lite tid. Jag höll på. Jag höll på att spåra i 4 timmar. Nej, det är förut är skit rent ut sagt. Det har ju blåst mycket, så det är ungefär 15 cm. Jävligt hårt skare. Och sen är det mjukt under. Det är socker under. Socker under. Det har varit ett äventyr, men vi har som inte mäktat med att filma under den tiden. Du, det är inte så mycket att filma när vi sitter fast det här. Ja, men det kan vara kul ibland. Jo, nej men, det är kul. Men nu är vi ändå framme. Solen håller på att gå ner. Solen är, ja, solen på väg ner. Så, tyvärr så tror jag vi missar lite sista kvällen fisket här innan skymningen, men nu ska vi upp marken. Det är numero uno. Som gäller. Ark och toalett. Ja, jag är inte nödig längre. Du är inte nödig? Ja, i morse, men inte längre. Ja, kul. Ja, som... Jag tror det är någon som får skriva. Ja. Skriva och anteckna. Ja. Nu har Lukas inte skitnödig med mig. Intresseklubben anteckna. Oh, jag är trött. Det är slut. Ja, så nu lite käk. Lite käk. Ner med spöna. Kanske kameran. Sen ska vi fixa i ordning med stormbinen här ute och... Ja, vi får ta det sen. Och göra i ordning. Yes. Så är det. Kolla. Det andra, här. Och där också. Och här. Fan. Snyggt. Snyggt som fan. Nu kör vi. Vi kör. Mat. Nu har vi i alla fall fått upp ark. Ja, den har. Det är typiskt när man sitter och surrar så. Då nappar det. Men i alla fall, vi har fått upp lägret. Vi har lite kvar att göra där ute. Lukas är grymt koncentrerad. Ja, måste ju hålla koll på det. Ja, nej men det jag hade ju napp. Ja. Men nu är det lite oordning här inne. Ja. Vi måste få ordning i sängarna. Lite mat. Det är lunch nu. Ja. Klockan är 3:30. Vi är slutkörda. Det tog 4 timmar för oss att spåra hit. Men det var, ja, det var en strapats. Det känns i gubbkroppen att det tog hårt. Så nu ska vi mysa med lite bullens. Fiska. Gå ut och göra klart det sista där ute. Det är väl lite dra stormlinor. Dra ihop presenningar. Flytta på kälkar och ja, det är som vanliga. Få lite energi först. Ja. Man blev ganska Man är lite matt. Lite matt och frånvarande nu. Så. Jo. Nu har vi fått ordning där ute. Det är som ingen det att filma, det är ju mörkt. Det klockan är... Det låter som en elefant det där.
Kolla, snart svimmar han. Jag tror att ni ser middag. Det blir nog kanske när klockan är ute på 6 nu. Så jag skulle tro att vi käkar middag vid 8. Ja, som vanligt. Ja, 8 är tidigt. Det är tidigt. Vi, vanligtvis käkar vi middag vid 11. Så. Men man är slut som artist. Oh. Så det är nog tidig läggdags. Tidig läggdags, morgonhugg. Morgonhugg. Ja. Ingen lake. Nej, inte det här sjön finns det ingen lake. Fast man ska aldrig se aldrig. Nej, bara jag säger det där, då kommer du få lake. Säkert punka på dem där. Nej, jag har faktiskt klarat mig punka på mina. Det är du som har punka på dina. Jo, ja, det är så när man har taggarna ute. Jo. Wow. Mm. Ja. Mm. Vad ska vi göra nu då? Ska vi hacka lite rödlök. Kära lök. Så det blir förrätten. Jo. Det blir... löjrom, 200 gram löjrom, lite crème fraîche. Det är ju Kalix. Nej, inte Kalix. Nej, inte Kalix. Happis. Happis löjrom. Happran löjrom. Ja. Mm. 18 000 kronor kilot typ. Nej, inte riktigt. Nej, det ska vi inte överdriva här. Men... den var billig. Det är förrätt för Champions. Ja, faktiskt. Vi ska vilja ha vikningschips till. Lite chips. Vi har inga brödrost med oss, så det blir ingen toast. Nej, vi kör chips snacks i. Det blir bra, tror jag. Det blir gott. Mm. Sådär, då har vi... vad fan, vad är det där? Men ta inte den största. Den skulle du ju ha... ja, det blir din tallrik. Vi får något här smuler. Smuler. Ja, titta vad fint. Ja, tar vi löjrom. Klätta på lite. Skit. Nej, du börjar fel. Crème fraîche först. Ska du crème fraîche först? Crème fraîche först, sen löjrom, sen lök. Va? Nej. Jo. Jävla sörlänning. Det får jag på din. Jag vill ha... han jobbar fel hela tiden. Det är crème fraîche i botten. Fråga vem som helst. Vem som helst. Det är ingen riktiga Pontus som frågar han. Sådär. Crème fraîche i botten. Löjrom. Och så en jäkla massa lök nu. Oj, oj. Det här blir nice. Och varför har du crème fraîche i botten för då? För att det ska vara så. Det ska vara. Det har alltid varit så. Ska inte ifrågasätta fjällens Per Morberg. Ja, eller hur? Nej, nu käkar vi. Kommer det där? Kommer det där? Kommer det där? Jo, vi måste treviga. Du är så glamorös att titta på oss när vi äter. Ja. Det lär vad säger ni. Kolla. Lite ved så vi kan göra en liten brasa. Och grilla en burgare. Eller två. Ett tips som man ska kliva vid. Jag vet inte, det syns så mycket, men man ska aldrig hålla så här. Locka fingrarna. Man får hålla med handflatan. Då tar man fingrarna. Vad har vi för förväntningar inför morgondagen då? Stor fisk. Fisk? Fishy. Ja, nej men det... jag vet ju att det finns fin fisk. Vi ska spåra dit bort till Öringsjön. Ja, vi har en sjö där, en sjö där. Vi har tre sjöar där. Ja, jo. Och lite till. Ja, men jag tror vi spårat till Öringsjön. Kan vi nog prova fiska där.
Ja, morgon. Jodå. Klockan är... Morgonhugg. Klockan är... Ja, 7:45. Så nu är morgonhugget. Fan, nu är det nyvak. Jag har för fan rätt t-shirt på mig också. Gone fishing. Gone fishing. Ja, så planen är lite morgonhugg här nu tills det börjar ljusna lite mera. Sen ska vi runt lite torskar. Frukost och sen ut och köra helt enkelt. Nu har han ält av någonting. Nej, varför? Jag vet inte om vi ska filma det där. Han krokar den jävla i magen. Tackan. Nelson är en jävla rovfiskar. Ryckfiskar är nummer ett. Det är fisk i alla fall. Fortfarande är trögt morgonhugg, men vi har ju som sagt, vi har kameran nere i vattnet. Och det är mycket fisk där nere. Ska vi se när Lukas skickar ner. Han skickar ner betet. Här kom det ett norrlandblänk. Det är mycket fisk där nere. Synd att det inte är storlek. Mycket smått. Bara små fisk. Tjena! Nu har vi gett oss ut från arken. Det börjar snöa lite grann. Men det är ingenting man har dött av. Så rensa hål. Och ner med grejerna helt enkelt. Vi ser om vi hittar någon fisk. Det är ganska varierat på sjön. Allt från djupmässigt, men här var det väldigt mycket snö och en hel del slask på isen. Nya maggots ska vi självklart slänga på. En varm maggots. Man behöver hålla dem i värmen så att de rör på sig en del. Riggar vi upp lite här dipern. Mycket grejer överallt nu. Men det är ju en materialsport det här. Kan man ju lugnt säga. Se, maggotsen är borta. Ska ta och byta faktiskt. Ska ta en annan. Den här gillar jag kombon faktiskt. Den här har jag fått mycket fint på faktiskt. Ska jag ta och kroka på den. Lite annan krok. Men som sagt, det är mycket fisk i farten här nere. Ska inte ta den här. Ska inte beta den så hårt. Ska bara beta den med 2, kanske 3 maggots. Ja. Nej, nu är det mycket smått här. Så tror faktiskt att vi ska prova och gå vidare. Jag ska köra någon till här. Ja, alltså nu jäklar räcker det ner snön. Det är rejäla snöflingor. Man brukar säga att det är lappvantar. Om det nu är politiskt korrekt att säga så. Jag vet inte. Det får ni avgöra. Men så har det alltid varit. Nu kommer det. Ja, jag må provsmaka det. Nej, här är den på. Han lyckas kloka på den lillfirran. Japp. En liten röding. Bra reproduktion i den här sjön.
kryllar av småfisk, så det är ett gott tecken. Det är bara att hitta var som stora är någonstans. Vi har testat nu ett tag den här sjön, så jag funderar på om vi ska vidare till nästa. Ska kolla med Lukas där borta, så får vi packa ihop och gör ett försök i nästa sjö. Så det kanske är bättre lycka där. Har du sett något? Nej. Ingenting? Ingen större. Jag funderar på om vi ska upp till sjön där borta testa. Ja, jag ska ta prova här. Där inne var det bara till 70 cm. Jaha, ja. Så. Det var ingen större. Vi ger en liten stund så åker vi uppåt sen. Man plockar ihop. Ja, då har vi faktiskt begett oss till en ny sjö. Nytt vatten. Det var mycket fisk på andra sidan, men det var väldigt mycket smak. En sjön vet vi, brukar inte finnas så, vara så jäkla mycket småfisk, men när man väl stöter på fisk så brukar det vara ganska bra size. Ja, klockan är 12.26. Så jag tror vi fiskar tills det blir hyfsat mörkt, sen drar vi nog och käkar lunch. Den är vi som ute med arken, det brukar allt bli så sent, både lunch och middag. I middagen igår var det klockan 10, så alltså 10 på natt. Och lunchen var ju närmare 3, så att det blir som man vill som nyttja de timmarna som det är ljust till fisket. Äta, det kan man ju väl se. Det, varken jag eller Lukas har behövt svälta under våra dagar, så att det ser inte ut som det i alla fall. Men det är så vi håller skinnet spänt, då ser man yngre ut. Ja, det var ju typiskt, precis när fisken högg så dog batteriet. Men en fin röding. Så då ser jag om det finns fler. Ingen tvekan överhuvudtaget. Det small på ordentligt på en gång. Så det är ju trevligt. Så nu har jag bytt batteri. Jag kommer säkert inte någon fisk för det. Men. GoPro start recording. Nu. Ja. Inte så pjåk. Utan matfisk. En mindre röding som får simma hem. Jag trodde kameran var avslagen, men de var faktiskt på som tur. Jaha, Lukas. Ja. Du fick inte med dem på film. Nej, batteri tog ju. Precis. Det är typiskt. Ja, det är ju det. Det är riktigt. Det är fin. Ja, fin jävla röding. Det är så. Den small på ordentligt. Det var ingen tvekan. Det gjorde det. Ja, så det var bra att vi fort till den här sjön istället. Så, nej, en fining. Vad tog vi det där? 900 kanske. Ja. Den någonstans. Snutt på kilot, men det är ju, den där blir nog fin middag. Riktigt fint. Det är grunt. 2 meter bara. Så jag provar att borra sig lite utåt. Ja. Vad sa du att det var? 1,9. 1,9. 1,5. 30 under kanske. Ja. Nej, det small bara boom. Det var ingen tvekan alls. Snyggt. Ja. Tråkigt att inte få med den bara. Nej. Få med drillningen. Jag fick en lite mindre där borta på andra sidan. Ja. Ja, men det finns ju fin fisk i den här, så att det. Ja. En 800-900 gram. Den är ganska välgödd. Jo. Fin fisk. Nytt hål. Flyttar ut lite grann, men jag är som inte så djupt ändå. Men de går ju här inne. Ja, jag fick ju en på strax under 2 meter. Och nu ligger vi runt 2 meter. Nu är det någon fisk på gång här. Där ja! Där ja! Ja!
Ja! Snyggt, Dönsch! Snyggt! Oh. Fick du med den på film? Jajamän! Äntligen! Åh! Oh. Ingen tvekan. Ja, snyggt. Lite mindre än den förra, men fin matfisk. Ja. Det är ingen tvekan när de kommer nu. Det är direkt på. Jo, det är fan inte. Ja, jag ska också gå. Det är bara 2 meter. Det är grunt. Ja, fan, jag filmar inte ens. Ja, men du filmar det. Ja. Ska vi bara ner så ifall det är någon kompis där nere. Här var det en hel del lake innan. Vi har ju fått ganska mycket gliring här för vi ska byta namn till lakfrossa, men nej, Sörny, det ska vi inte alls göra. Det är röding som gäller. Men så är det, alltså lake, det är fan lätt att få dem ibland alltså, men när laken är på hugget så är sällan rödingen på hugget, så det går som hand i hand lite grann om det finns gott om lake i sjöarna. Vi ser. Vi tål nu, kan vi se. Jag flyttar mig lite. Jag är inte mycket djupare, men... Ja, alltså vi har inte så mycket... Det är kanske en timme. Det är väldigt korta dagar nu. Så vi har väl en timmes kanske dags just. Det är ganska grått idag, så... Men i alla fall sluta snöa. Det är ungefär 6 timmars dagsljus. Och vi la lite tid i arken i morse och fiskade där. Vi sov fan till 8 också. Det hör inte till ovanligt. Det hör inte till vanligheten direkt. Men vi ska ge det en chans till här. 10 minuter, en kvart och sen och drar vi tillbaka till arken och provar där innan det blir mörkt. Nelson ska ut på spåraruppdrag har han sagt. Så vi får se. 2 rödingar i alla fall. Jag är nöjd. Tyvärr fick jag inte med den första. Nu kommer. Ja, vi ska se om den kommer i röden. Se om vi kan locka tillbaka den. De är där och stryker i alla fall. Där satte en till. Jag tror den är lite mindre. Nej, den är fan bra den här. Nej, det är fan större. Jäklar! Det var inte alls i det vad jag trodde. Satan! Fin. Jävla fin. Röd och fin. Riktigt jäkla grann. Ja. Snyggt. Ner med den igen. Nu när fisken kommer, då kommer Nelson som ett jävla skott. Han har lite hyfs i alla fall, han borrar inte bak i ryggen. Så där, nu väck Lukas in årena och drog iväg. Eller väck in årena vet jag inte. Men. Han drog tillbaka till arken. Han gav upp. Han har fått dagens skot. Jävla fina rödingar. Men jag ska nu ta på någon minut till. Ska jag packa upp isborren. Och sen ska jag tillbaka till arklägret, dricka lite vatten. Vi har inte druckit sen frukost, jag har varit ute i några timmar nu. Man glömmer bort att äta och dricka när fisk i vatten. Så att det är tufft det här livet. Gubbkroppen, det tar stryk. Jag har haft någon indikering här, så att det är någon liten som inte riktigt bestämmer sig för att ta. Nu kommer det. En liten mindre. Ja, en liten mindre. Den får simma hem. Nej. Nu får vi helt enkelt ge upp. Och så tillbaks till arken. Dricka lite vatten och så vidare. Och spåra till nästa sjö. Sen blir det mörkt. Nu! Fish on!
Ja!